50, vänster 5 minus halv lång, öppnar över krön 150. Höger 5, nyper över krön 200. Vänster 5 minus 200. Vänster 5 minus här. Vänster 6 över litet krön 400. Litet krön 100. Höger 4 plus, halvlång 40. Nu! Höger 4, halvlång är framme. Vänster 4 plus, 100. Vänster 5 till öppen vänster 1 i vägskäl, 80. Öppen vänster 1 här framme. Höger 4 plus 60, krön 60. Det går bra. Vänster 4 minus 100. Vänster 5 60, ett litet krön förbi lada 120. Vänster 3 plus, höger 3 plus, öppnar och nyper 50. Öppnar och nyper här. Vänster 2 plus, nyper över krön till höger 4. Upp 60, vänster 3 minus, nyper till höger 4 minus, över litet krön 80. Vänster 2 minus över krön. Höger 3 halv lång, nyper. Vänster 2 minus över krön 80. Höger 5 nyper 4 plus förbi vägskäl 120. Vänster 4 ner. Höger 6 60. Höger 2 minus, förbi vägskäl, sten ytter 60. Höger 5 minus 50. Vänster 4 plus, över litet krön, öppnar lång. Till vänster 4 minus, lång. Till litet krön 40. Vänster 4 minus, lång 80. Höger 6, 80, förbi L-torn. Höger 6, över litet krön 50. Vänster 2 minus, i vägskäl, stenytter. Till höger 6, 100. Höger 4 minus, över litet krön. Till vänster 5. Till litet krön 60. Höger 4, 80. Vänster 2 plus 200. Höger 4 80, vänster 2 plus 200. Vänster 6 60. Krön höger 6 50. Höger 4 sten inner 80. Höger 4 här. Vänster 3 minus 100. Höger 5 minus över krön 50. Höger 2 minus före lada mellan sten. Höger. 80. Höger här nere. Vänster 2 minus till höger 6 över krön 100. Höger 2 minus 40. Höger 8.
Höger 2 minus. Vänster 2 minus nyper till höger 5, 30. Höger 4 minus till höger 4 minus 40. Höger 2 smalt 80. Vänster 3 plus. Höger 2 här. Vänster 3 plus mellan stenar. Till vänster 2 över krön. Vänster 5 minus 100. Vänster 4 plus, nyper smalt 40, höger 2 plus 60. Vänster 5 minus 80. Höger 5 60. Vänster 3 plus 50. Vänster 3 plus här framme. Höger 5 nyper 4 plus till höger 2 60. Vänster 5 minus. Ja, 60. Höger 6 över krön. 150. Kort höger 4 minus över krön. 60. Pass upp. Vänster 2 plus över krön. 100. Ner, vänster 4 plus, öppnar, nyper och öppnar, nyper och öppnar. Till vänster 5 minus. Till höger 4 minus, nyper genom bom. Och vänster 2 plus i vägskäl. 50. Vänster 4 plus. Till höger 4 plus, över litet krön. Höger. Krön. Yep. Vänster 5, halvlång 60. Höger 5 minus, nyper. Till vänster 4 minus 60. Kort höger 2 i vägskäl i vänster 3. Så, kort höger 2 här i vänster 3. 150. Höger 3, sten inner 80. Höger 5 minus över krön 60. Vänster 4 minus 50. Höger 4 minus sten ytter 60. Vänster 5 minus 80. Höger 4 minus smalt 60. Varning höger 5 minus krön till öppen höger 1 plus dike ytter. Höger 5, öppen höger 1, sen ner, vänster 2 plus, 150. Vänster 2 plus här, vänster 4 sen. Vänster 2 plus är framme till höger 5, 100. Vänster 2 plus. Vänster 3. Höger 4 plus 100. Vänster 5 minus upp till litet krön 60. Varning öppen höger 1, sten ytter 120. Här eller? Nej. Ja, jag är för långt fram, kör. 12 här öppen höger 1. Öppen höger 1 här upp, över krönet först. Bra. Vänster 5, över litet krön 60. Vänster 5 minus 150. Vänster 4 plus över krön 80. Vänster 5, 80. Höger 3 plus 150 här framme. Kort vänster 3, 150 efter. Kort vänster 3, 120. Vänster 5 plus, 120. Höger 2 plus i vägskäl. Kinks 150.
höger 5 plus 200 över 2 krön. Vänster 3 plus förbi älgtorn. Här framme till höger 4 plus. Vänster 5 till krön 60, höger 6 till vänster 5 minus 100. Vänster 5 80. Höger 5 minus 80. Kort höger, nej, kort vänster 2 i väg själv. Höger 3 minus. Höger 3 minus efter. Till vänster 3 minus. Till höger 4 60. Höger 6 över krön 60. Vänster 4 över krön, öppnar och nyper och öppnar över krön. Till vänster 3, till vänster 2 minus. Till höger 3 minus, öppnar. Vänster här. Höger 3 minus, öppnar till vänster 3. Nyper 2, trångt i höger 4. Triangel här, nyper 2. I höger 4. Höger 4, 80. Höger 3 minus, öppnar och nyper till vänster 2, 120. Vänster 6 över krön 50. Höger 5 minus mellan stenar, nyper till vänster 2 över krön. Ja. Bra. Ge på, härligt. En lång 300. Höger 4 till litet krön 60. Vänster 3 minus över krön 60. Vänster 4 plus. Vänster 4 plus här, 80. Höger 5, nyper. Så. Skönt. En tävling.